Jag har för mig att det är ett barnhem där oönskade barn eller flyktingbarn från Estland fick bo. Barnen skulle tydligen ha blivit utsatta för övergrepp. Jag har hört om bilar som vägrar starta när de ska dra därifrån och om folk som sett figurer i fönstren. Tror att det var estniska barn som lämnades där under första världskriget? Och det glömdes bort. Och jag har hört att de spökar där nu. Jo, bakgrunden till namnet Lörje kom vi in på här. Och den äldsta skrivformen är den danske kungen ser till att man kan ta sten därifrån. Nu är det på 1630 ungefär. Och 1632 skrev man Lörje, alltså Lörje med G utan Ö. Sen skrev man Lörje, Lörk, Lurgo, Lörje, Lörje, Lurige. Lurga, innan man på 1800-talet kom in på Lörge, och sen vilket de mjukas upp till Lörge så småningom. Namnets bakgrund tog det var att udden där går ut som en liten sväng och då kan det liknas vid en lur, ungefär som en misstöd håll, ett instrument. Alltså, det är lite svårt att veta exakt. Kalkugnar, alltså att bränna sten på Lörge, det har vi gjort fram till 1907. Annars så var det alltså att bryta råsten och exportera råsten. Och den stora exporten, den startar ju då precis de sista åren av 1800-talet när man anlägger det som vi kan kalla då nya Lörje. När man bryter stenen uppe mot skogen och sen har man en brygga som går rakt ut från klippkanten ut mot vattnet. En högbrygga där man med handkraft knuffade järnvägsvagnar ut på räls för att tippa ner stenen i båtarna. Och det är ju kring den industrin då som också Lörjegård byggs och anläggs så att säga. Och det finns en del kuriosa kring de där kontorsbyggnaderna och så. Det är för så att när man har den här stenindustrin då på sent 1800-tal och halva 1900-tal så bildar man en kartell. Och Sverige var väldigt sena med att upphäva karteller. Alltså att man helt enkelt, vi är flera stycken som driver kalk. Bruk och cementindustri, vi pratar med varann, vi bestämmer att okej, du säljer dit och jag säljer dit och vi tar lika mycket betalt, vi kommer överens om det. Och förhandlingarna i den kartellbildningen, de har under många år gått av stapeln just på Lörjegård. Och det tycker jag är lite spännande så här i historien. Mot slutet av 10-talet så under krigsåren så här så sker det vissa förändringar i vilka hamnar man använder mer eller vilka stenbrott man tar mer eller mindre sten ifrån och Lörje övergavs under den här perioden och kan förbero på att den stenen som var där hade en kvalitet som inte passade de kommande utvecklingen med pappersbruken och järnbruken. Däremot blev det stora huset som byggdes i tre våningar som var förvaltarbostad så har man en hus bredvid där som innehåller matsal och lite sådana där grejer. Det fortsatte som förvaltarbostad och kontor för bolaget. Sen är det Lörjegård och kontor upphör 1940. Så fram till 1940 så är i varje fall kontorsbyggnaderna igång. Och 1950 så startar man en estnisk barnkoloni och den kolonin hette Ojama som betyder Gotland på estniska. Och de skulle alltså, varför man köper det här gården
Det var alltså en av ett 20-tal platser runt om i Sverige där estniska landsmän ville bevara sin kultur och mat och traditioner och andra traditioner för sina barn och sina, alltså sina efterkommande. När då efter andra världskriget och kalla kriget var ju helt omöjligt att kunna besöka Estland. Och då gjorde man den här sommarkolonin istället då. Det var ju första gången jag kom till Gotland så kom jag till Kollo, estniska Kollot som heter Ojama Sovikodo. Som låg på norra Gotland. Jag visste inte så mycket om det egentligen. Utan kom dit tillsammans med en massa andra estniska barn. Och fick uppleva en fantastisk natur och en närhet till det Estland som jag hade hört talas om väldigt mycket. Man blev ju väckt då vid 8 med gånggången som satte mellan ett par träd ute på gårdsplanen. Och då fick man springa ner och ta med sig sin tandborste och ställa upp vid flaggstången. Och så gick man i samlad tropp och hade morgongymnastik. Och ner till havet för att borsta tänderna och göra morgontoalett. Så gick man upp igen. Och efter det så var det en ny gånggång. Och innan frukosten serverades vi 9 tror jag att det var, så var det uppställning igen vid flaggstången och så sjöng man en flaggsång. Sen så hade man fri tid på eftermiddagen före kvällsmaten och det var då man passade på att göra såna här förbjudna saker och springa bort till ställen man inte fick vara på och så. Så att ofta de små följde med de stora och de stora tjejerna träffade ju ofta bygdens pojkar. Min far var någon slags hustomte där. Jag var där många gånger ihop med han och hjälpt han med diverse saker. Det var ju barn i min ålder när jag då var där. Och man fick alltså inte lov att prata svenska. Utan det skulle ju vara estniska som det helt och hållet handlade om. Eftersom det här var ett estniskt kollo som då arrangerades av estniska föreningar, så var ju huvudinriktningen att man skulle prata estniska och upprätthålla det estniska språket och även matkulturen till viss del. Och när det gäller språket så var det ju vissa som inte kunde ett enda ord estniska, men som lärde sig flaggsångerna kanske utan till och lärde sig andra saker utan till. Och man fick ju hjälpa varandra, för de flesta var ju födda i Sverige. På senare tid så kom det ju även sådana barn som var födda i Estland som bara pratade estniska. Så blev det ju motsatt förhållande. Men ju längre fram i historien vi kommer, desto svårare är det att hitta ungdomar som vill göra det här. Och då börjar man leta istället i Estland efter ungdomar som behöver en sommarvistelse som är av lugn och trevlig. Och bland annat så tar man hand om ungdomar som har någon form av koppling till Estonia-olyckan. 94 så var ju Estonia-katastrofen och 95 erbjöd man barn till familjer där man hade haft människor som var med på Estonia att komma på kollo till Gotland. Och efter det så märkte man att ja, nu började taken bli så dåligt skick så att det började rasa ner takplattor och så vidare. Så att man började ifrågasätta säkerheten på gården helt enkelt. Så att man ville då sälja det här. Och letade efter möjligheterna alltså att
få någon att överta verksamheten. Och då tittade vi ju på möjligheten att inom estniska föreningarna att klara ut det här med att hitta pengar för att restaurera och renovera. Alltså efter det att den här sommarkollon upphör så har det ju skapats många rykten kring vad det här har varit för någonting. Och det första jag hörde om det, det var nog för en 10 år sedan någonting. Då träffade jag några ungdomar på folkhögskolan som säger som, ja, men du som är intresserad av historia och så, vad vet du om de där spökerierna i Lörgen? Och då blir jag då intresserad och frågar, vad är det för spökerier? Ja, det är barn som är begravda i skogen. De har drabbats av någon blodsjukdom och man har haft något sommarläger för dem där och sen har man grävt ner dem för smittorisken runt om det här gården. Alltså det är ju väldigt lätt att rykten sprids när hus står tomma största delen av året. Rykten sprids på olika sätt och i det här fallet så har jag varit där i ganska många år och aldrig hört eller sett någonting sånt. Inga vålnader sedan förr i tiden har knackat mig på axeln eller någon annan heller, utan stället har ju varit väldigt fullt av stoj och glam och sånt som man gör när man är på koll och är tillsammans på sommaren i ett stort hus på landsbygden. Så därför känns det väldigt konstigt att få frågorna typ, vad är det som har hänt där egentligen? Spökar det där? Och då blir jag väldigt frågande. En del av min profession det är att berätta gotländska sagor och sägner. Och jag tycker det är fantastiskt att det har skapats den här nya sägenfloran. Alltså vår gamla berättarkonst lever absolut vidare men med nya motiv. Och jag tror varför det har bildats nya, det är därför det finns ett behov. Det finns ett behov av berättelser där man faktiskt inte vet exakt vad som är sant och inte sant. Man behöver vara i någon slags gränsland. Det kan vara sant, men det behöver inte vara det. Och det är jag själv som kan tänka och sätta gränserna och bestämma. Och det där blir väldigt spännande. Och är vi då 3 stycken, 4, 5 stycken som är lite osäkra och det blandas in lite blodsjukdomar och lite barngravar i skogen, ja, då blir det ännu mer nerv i det så att säga. Varför inte om man kunde skapa en utställningslokal, ett litet, ja, som något slags forum för stenindustri på norra Gotland. Vi har Blese stenindustrimuseum som är fantastiskt, men det ligger på västra sidan. Vi är här uppe vid Lörje, Smögen, Kylaj, Hide har vi haft, ja, Furillen, så har vi haft väldigt intensiv stenindustri under, ja, flera hundra år. Och varför inte att kanske kunna ta vara på den miljön? Och den här gården är ju ett fantastiskt läge och man kan även ner och plaska i vatten om man känner för det. Så varför inte någon slags framtida kulturcentrum för stenindustrin på nordöstra Gotland? Drömmen om framtiden för Lörjegård eller Ojamas OBKTO skulle ju naturligtvis vara att den fanns kvar för verksamhet för ester i Sverige.
i kombination kanske till letter och litauer i Sverige. Ett baltiskt centrum, en mötesplats där man kan ha kurser som behandlar just det som har hänt, historien bakåt i tiden. Baltikums politiska historia intresserar mig ju väldigt mycket. Jag berättar ju om den ganska mycket när jag är ute och jag arbetar. En plats att komma och vara på, samlas på, diskutera gemensamma frågor. Inte bara politik kanske, utan även kultur, språk, annat som för oss tillsammans. Det är min dröm om platsen. Jag har lärt mig en estnisk fras, nämligen mina armastan sinua. Jag älskar dig på estniska. Det är ett minne jag har av Ojama i Norge.